Det gick illa för hela Saltkråkanensemblen, men värst gick det för Torsten Liljekrona, a.k.a. Farbror Melker. Han var en mångsidig, dramatisk skådespelare vid Göteborgs stadsteater, där han tänkt sig att fira triumfer med Shakespeare och Tjekov Det som skulle bli ett schysst extraknäck blev en förbannelse. Plötsligt blev Liljekrona för hela svenska folket en fumlig hemmapappa med en olycklig kärlek till vattnet. Plötsligt kunde han inte gå ut på stan utan att främmande människor i kör skrek ”Farbror Melker, vet du vad?” Plötsligt blev han antastad av okänt folk som bad honom vifta bort getingar, trilla i vattnet och komma hem till dem och översalta deras fiskkok. Man planerade för en långfilm. Nu hade alltså Lindgren kommit upp med den spännande intrigidén att en säl fastnar i ett fisknät. Filmen fick så småningom namnet Tjorven, Båtsman och Moses. Liljekrona ställde upp, motvilligt. Det fanns väl hål att fylla, försäkringar att betala, kanske någon utlandsresa att göra. Man planerade för en långfilm till. Hela Sveriges Astrid lockar honom att den här gången få för jaga en förrymd tvååring lite hit och dit. Liljekrona suckade, men ställde upp även i denna film, som fick namnet Tjorven och Skålan. Han kunde ju alltid köpa en Saint Bernards hund för pengarna. Tro det eller ej, men det fanns fler nervkittlande uppslag hos Lindgren. Nu vill hon göra en långfilm om hur hela jämran Saltkråkan jagar en sten Lilliecrona bet ihop och tänkte på den där toalettstolen i äkta guld han skulle köpa. Tjorven och Mysak var ett faktum. Men sen fick det vara nog. När Astrid Lindgren 1967 ville göra en film om hur barnen jagar cigarettsmugglare, satte Lilliecrona ner foten. Han vägrade medverka i skolan Ruskprick och Norrhane. Han hade inte gått i teaterskola och lärt sig prata onaturligt på låtsasdialekt för att sen spilla sin talang på beskäftiga ungar. Han tog sitt pick och pack och drog tillbaka till Göteborgs stadsteater. Aldrig mera Skålan, nu endast Tjekov. Han borde ha fått en första hint redan när han spelade Macbeth några få år tidigare. När Liljekrona klev ut på scen i Shakespeares laddade ödesdrama om skuld och oförrätter började det tislas i den väluppfostrade teatersalongen. ”Det är ju farbror Melker, i kalasbyxor!” Han hade säkert på vilka påfrestningar som komma skulle, men kunde samtidigt inte ana hur de faktiskt skulle se ut. Fördöm om Liljecronas förvåning, när Göteborgs stadsteater plötsligt svepts med av tidens revolutionära våg och inte alls tänkte spela Chekhov. Nu styrdes teatern inofficiellt av Sven Wolter, som glatt nickande övervakade hur foajén pryddes av röda fanor och repertoaren styrdes av ett arbetarråd. Nu skulle det spelas gruppteater om äldreboenden och mentalsjukhem. Nu ifrågasattes varje beslut att ta upp ideologiskt otydliga shakespeare pjäser på spellistan. Vem vill titta på monarkisten Hamlets överklassgrubblerier? Är inte Romeo jävligt småborgerlig? Några uppsättningar från Vietnamkrigsåren ger kanske en vink om den konstnärliga miljö som Lillecrona nu befann sig i. Göteborgs stadsteater satte då bland annat upp pjäserna Diskrummet, om förtryckta arbetare i ett diskrum Tältet, om förtryckta arbetare som reser ett tält Föreståndaren, om förtryckta arbetare på ett lager Gropen, om hamnarbetarstrejken 1923 Omklädningsrummet, om diktaturen i ett rugbylag Heliga Johanna från Slakthusen. Om slakteriarbetarnas lidanden efter börskraschen 29. Sill. Ja, den heter alltså Sill. Om grosshandlarvälde och miljöförstöring i sillfiskets spår. Det blev sorgliga år för Liljecrona. På kvällarna fick han spela typ ond knäkt i pjäser om feodalsamhällets uppkomst eller ond fackbas i pjäser om sossarnas svek mot de riktiga arbetarna. På dagarna fick han sitta hemma Eftersom det fortfarande kom fram folk och skrek ”Farbror Melker, vet du vad?” så fort han stack snoken utanför dörren. Dessutom skrek de på göteborgska. Så småningom dog Torsten Liljekrona och Aftonbladet satte rubriken ”Nu är farbror död”. Men fortfarande, om man går över Masthugstorget en vindpinad februari natt så kan man, om man lyssnar noga, höra Torsten Liljekronas stämma i vinden. ”Astrid Lindgren, en jävla subba!”